in i vassenären. Jag är med och backar lite på samma gång. Jag kan tyvärr inte ta tag i den, men innan så lyckades du få upp den en dag. Nej, inte in i den vassen också. Den är helt otrolig. Undrar hur kroken orkar så mycket. Varför knackar det till? Den är där, inte i vatten här. Filma allt på film. Den vill verkligen in i vassen. Nu vill den till den andra vassen. Ja, filmat i 2 minuter här. Hoppas nu. Oj, du slår den i huvudet.